Vitina Machiwendo Honora, och idag har jag fått att prata om polynomsaxen och dess kulturhistoria betydelse. Och jag ska börja med vad är polynomsaxen? Polynomsaxen beskriver en metod för att utveckla och analysera polynom. Och vad är viktigt? Ett viktigt exempel av polynomsaxen är binomialsaxen som vi använder för att utveckla potenser av summor. Och också den är grundläggande, vi kan inte prata om polynomsaxen utan att prata om algebra som är jätteviktigt. Och när vi pluggar i skolan eller gymnasiet är det viktigt att vi lär oss algebra och sen vi börjar med polynomsaxer och alla andra teorier som fanns under. Och nu, vad är det som är ursprung och historia av under polynomsaxen? Polynomsaxen har sina rötter i antiken matematik, sanskrit i arbete från antikens Grekland och Mellanöstern. Och också den har varit okänd för över 2000 år sedan. Och binomialsaxen har formulerades av en persiska matematiker som heter Al-Kharaj. Och också Newton har också jobbat med polynomsaxen för att formulera olika teorier och olika funktioner som vi använder idag. Och vad är matematikers arbete genom historia? Det finns olika matematiker som har jobbat under polynomsaxen och en av dem är Bastian Pascal som vi känner som Pascal Triangle. Och han jobbade för att hitta koefficienter i binomialsaxen. Som vi pratade att binomialsaxen det är en viktig exempel av polynomsaxen. Och Isaac Newton han utvecklade för att generalisera den binomialsaxen för att godkänna koefficienter. Och också Al-Kharaj, han är en paronier som jobbade genom algebra och sen han bidrog till den polynomteorin utveckling idag. Här är de, Isaac Newton, Al-Kharaj och här är Bastian Pascal. Och här är polynomsaxen, vi ska tänka på polynomsaxen påverkan på matematikens utveckling. Polynomsaxen är central för algebra som vi har pratat om förut och har gett för att formulera grundläggande begrepp inom analyser. Det hjälper mycket för oss att förstå vad vi pratar om när vi pratar om polynomsaxen. Den gör mycket framsteg i beräkning av serier, vilket är viktigt för att analysera och kalkyl. Utan polynomsaxen skulle det bli många dagens metod för att lösa ekvation och funktioner. Till exempel om jag skriver här s raised på 5 och jag skulle lösa den. Men utan polynomsaxen skulle det bli s.x multiplicerat med x. Så x. Det skulle bli en lång ekvation för att lösa och det blir jobbigt för man att lösa det. På grund av bara vi skulle skriva x raised på x. Eller om det blir x raised på 10 eller gröda 5 eller 6 eller någonting. Det blir lättare när vi gör så utan att skriva en lång x. Multiplicera s 5 gånger eller 10 gånger. Och också om vi tittar nästa, vad är betydelsen av polynomsaxen idag? Polynomsaxen används idag i olika områden. Vi använder polynomsaxen inom fysik, inom ekonomi, datorvetenskap och också under kemi använder vi polynomsaxen. Den grundläggande för numeriska metoder och också under statistikanalys. Och för att förstå polynom är det viktigt metoder att lösa olika problem. Till exempel om vi tittar här, det gör det polynomsaxen gör det lättare för oss att lösa olika problem under
funktioner som vi tänker på, vad vi har löst under kursen matematik 3B idag. Det gör det jättelättare för oss. Och om vi tänker, vad har vi för att sammanfatta denna ämnen? Tänker jag, polynomsatser har en rik historia och har studerats av många känd matematik som vi har pratat baserat Pascal, Newton och Karaj. Och många som vi har inte pratat om här. Och de har bidragit jättemycket till den polynomsatser och till polynomteori och till binomialsatser och algebra också. Och dess tillämpliga har helt stor inverkan om matematikens utveckling genom historia. Idag är den relevant och används för att lösa komplexa problem inom många olika vetenskaper. Inte bara vetenskaper. Om vi tänker på jobbet, när vi jobbar eller när vi gör någonting hemma eller när vi löser olika problem i livet idag. Vi tänker, vi använder inte ekvationen, men när vi löser olika problem, när man förstår det blir lättare för man att tänka snabbt och lösa olika problem som vi använder, som vi löser ibland. Man tänker snabbt, man använder olika saker. Okej, jag fixar så, det blir snabbare att lösa olika problem här i livet. Tack så jättemycket för att du lyssnar. Hej!